våran grej. Vänta David, är det... Vi ska bara bygga klart. Är det den här David? Ja. Som går... Så. Nej. Jo. Den är ett block. Är den? Så. Mm. Och så... Nej. Så. Ah, men då får väl jag bygga klart ändå om ingen annan ska göra det. Eller ska ni två göra det? Ja. Okej. Okay. Kommer ni eller? Mm. Ja. Vad är ni? Här. Nej, jag ser inte. Var finns det lava? Ja. Här. Mm. David. Mm. Hur kort minne har du? Va? Du sa det! Jag har sagt ett par gånger. Där borta är den värsta lavagropen. Just det. Jag har påminnt dig en bra gånger. Sander. Sander. Sander! Bakom dig. Nu ska jag anförtror dig med all denna sandstone. Oj. Men sand vill jag inte ha. Aha, oj, förlåt. Men jag kan göra en sandstone. Men vi behöver inte göra sandstone. Jag har skit mycket. Ja, och Sander har ännu mer. Fyra stack. Ja, fem och en halv. Alltså nu börjar lavan rinna så ni är medvetna om det. Så ni har lite tidspress nu på er. Okej, var är den sista? Det kommer vara lite läskigt. Det är här, Martin. Jo, vi behöver stone bricks. Ja, jag vet. Vi behöver sätta den här liten. Vi måste göra en sån ram som vi kan sätta. Oj, David! Som vi kan... Som lavan inte börjar rinna. Vi ska komma. David, titta här. Titta här, Ivan. Här är fyra stycken hinkar. Oj, sån där. Men... Nej, ge mig dem! Annars! Shit, vad dum du är! Förlåt, du kan bara gå ut och släcka dig. Ja, hur ska man säga? Jag är så dålig på att förklara. Du måste lära mig. Men se, alltså, gå ner och titta på dem så ser ni ju ett mönster. Annars är det ett mönster. Alltså du ska... Du ska ta en... Logik handlar om. De ska män vara bra på. Så ska män vara bra på. Mm. Du menar alltså att de inte är riktiga män? Gör du det, Sander? Nej, men det är som myt. Nej, jag fattar inte. Då är du bra på att förklara. Gör det. Det gick ju inte särskilt bra med dig. Nej. Jag ska bara stå här och titta på. Johan, kan du sätta ut på kabelstopics där uppe? Ja, jag kan sätta ut stone bricks om det är ja, du har fattat. Bra, Sander. Du fattar. Nu behöver bara göra likadant. Igen. Hur fasen tar jag mig upp då, dock David? Här kan du ta dig upp. Da. Så. Ja. Nej, du, ja. Mm, bra. Så, och så hugger du bort det blocket. Vad kan jag ta mig upp? Han har fattat. Han är smartare än vad Martin är. Han kanske... Såg något mönster innan mig. Där. Han, så här, han ser saker. Jag såg här rätt länge, Martin, också. Innan du fattade grejer. Och du har redan byggt ändå också. Nej! Au! Nej, skit. Jag kan inte komma upp på den här. Det ser ju riktigt fränt ut. Oh, vilket hopp. Nej, skit. Ah. Sånt har jag gjort jättemycket, David. Va? Såna hopp gör jag hela tiden här uppe, det ser läskigt. Wait, what? Va? David, ska jag börja fylla i med stone brick? Var? Där... Nej, vi ska lava där. Jaha! Gud, vad efter det. När kom vi överens över där? Alltså, väldigt länge sedan, Martin. Jag trodde vi skulle typ ha det. Det var typ när vi började bygga det här. Ja, och så sa vi
Ja, vi kan om lava här emellan istället för bricks. Hur tusen går det här till då? Johan, jag har lava hinkar och så nu ska vi upp och sätta ut det. Så får jag hoppas på att det blir bra. Åh, jag ska stå här nere och... Shit. Alltså vänta, vi kanske ska vänta. Vi kanske ska vara lite snälla mot Sander. Nej, han får tidspress. Men Johan... Nej, alltså du vet att han kommer börja brinna om vi sätter ut det nu. Johan. Ja? Du ser, där borta är det lite fail och där är det också fail. Var är det lite fail? Här är det också fail. Vadå, att sandstonen ligger där? Att sandstonen ligger där? Ja. Ska jag ta bort sandstonen? Ja. Så jag gör så jag kan komma upp. Sen för att bygga ett... Ja, jag måste komma upp också. Kan du bygga en? Här. Nej. Kom upp. Ett block till, du får ta bort det här. Vad, du är fet. Nej, fast det är väl mer lång. Du är så lång. Oh shit! Vad gör du? David, akta, akta. Jag kommer inte upp här nu. Nej, jag vet. Ja, ah, nej. Kan du bara sitta tillräckligt? Hugg bort lite block, Johan. Va? Hugg bort lite block så han kan sluta. Här, Sander. Nej, det är för långt ner. Det är för långt ner. Va? Det är för långt ner. Du satte första blocket för långt ner. Jag vet. Ja. Så här ska det vara. Ja, så. Och så en till. Ja. Och så där, så vänta. Ja. Hopp. Nu, kan, nu får du ta dig ner. Till. What? Så, va? Titta, Johan. Egentligen ska det vara en till här. Ja, men vi kan fixa det sen från utsidan. Vi måste bygga en inre ring också så lavan inte typ så du vet blir ja du fattar. Jag var inte efterbliven. Jag fattar hur man skulle göra. Nej, du var inte särskilt efterbliven. Och sen från oss. Jag är efterbliven. Nu kommer lavan. Oh yeah, oh shit vad ljus det blev här. Den rinner kanon. Sen bara Alltså då vi nu kan jag få att bygga en vattenpool här någonstans Johan så vi kan hoppa ner. Nej, jag har ingen vatten. Bygga en vattenpool så Johan jag kan hoppa ner. Ja. En två djup. Jag kan fixa. Okej. Okay. Jag kan slänga bucket, eller? Här är hinkar. Här är hinkar. De kommer ner. Vart? De landar någonstans bakom dig. Gå bara bakom. Där. Där. Jag tar dem Martin. Yes. Bygg en pool vid ingången. Bygg en pool. Två djup pool vid ingången. Har ni sett att det är halvmåne? Jag vet. Här. Var är månen? Ja, där är månen. Bygg där, ja. Där. Två djup. Två bred helst också. Den där. Tre djup är bäst. Nu ska vi ta oss upp, Johan. Vi bygger en dirtpillar upp. Ja, okej. Okay. Är du beredd, Johan? Det här är lite som det epic. Är den tre djup? Ja. Jag litar inte på er. David, du får hoppa först. Den är tre djup. Vänta. Ja, men du kommer ihåg på real-världen. Det duger. Nej, det var tre. David, kommer du ihåg samma på Sunday episode 1? Ja. Real-världen. Coola, då hoppar vi bara rakt ut i havet och hoppar för att vi skulle överleva. Ha den kvar. Ha den kvar, vi måste ta oss upp igen. Jag får hinkarna. Hallå, hinkarna. Här står de. Åh, det blir riktigt coolt här inne också ifall de står där. Titta uppåt.
får muta